You watching Eskilstuna TV. I lördags 26 november anno 2011 så var det öppna SM i skateboard i Eskilstuna skateboardhall, Zero 16. TV Eskilstuna var där för att göra ett kort reportage och några intervjuer med olika deltagare. Den som först blir intervjuad heter Fredrik Andersson och han säger att det kommer folk från bland annat USA, Kanada, Tyskland, England, Polen och Lettland. Så det kommer att bli en stor tävling. Hej, vi befinner oss på en jättestor tävling som pågår här idag i Eskilstuna. Med mig har du en kille som brukar tävla. Vad heter du och vad kommer att hända här idag? Jag heter Fredrik Andersson och idag har vi öppnat svenska mästerskapen här i Zero 16 Eskilstuna. Vi bjuder in proffs från USA, Kanada, Tyskland, Lettland, England. Så det kommer bli en stor tävling, större än vad vi någonsin har haft. Vi har haft de tidigare 6 åren, så det blir en stor tävling, mycket folk. Du brukar ju tävla, du har vunnit. Varför tävlar du inte i år? Jag har gjort illa knät. Inte en sportskada, men jag har gjort illa knät, så jag blir domare. Idag har vi för 6:e året i rad som vi kör inlines-SM. Och vi har åkare från hela Sverige, hela Norden. Och även Europa har det kommit in många, och även från USA och Kanada. Vilka kategorier är det som tävlar här just nu? Just nu är det juniorer som kör, och det är upp till 16 år. Vilka är favoriterna då? Ja, vi har ju några jätteduktiga Eskilstuna-killar som vi hoppas mycket på som ska gå bra här. Bland annat Johannes Karlsson, Jakob Jonsson med flera. Mm. I år är det många sponsorer har jag hört. Kan du nämna några av dem? Ja, nu har jag inte pappret med mig, men vi har några stycken som vi kan nämna. Det är bland annat då USD, REMS, The Conference. Och vi har Motorcentralen som har sponsrat med bil så vi kan köra proffsen lite fram och tillbaka. Vi har också Lotta Gladsson, konstnär. Gustavslunds handelsträdgård står för blommor. Det var ju många. Det är många fler. Vi har Carl Hedin som har hjälpt oss med priser, men även hjälpt oss med material till att bygga skateparken här. I förra året skulle ni få ihop en tjejgrupp för skaten. Har ni fått den? Vi har ingen direkt tjejgrupp, men däremot så har vi 100 tjejer som är med och åker. Mm. Vi har frågat dem om de själva vill ha någon tjejgrupp, men det har inte varit så jättestort intresse än. Men vi hoppas fortfarande på det. Ni måste vara snälla och rekrytera dem. Ja, fast de vill gärna åka tillsammans med killarna. Så att... Hi, what's your name? My name is Mirek, and yeah, I'm from Poland. What are you doing here today? We came for the competition, the Swedish Open, which is actually third event here. And it's our second time here in Sweden, and we really enjoy the park, we really enjoy the atmosphere here, and everything is fine. Are you here alone? No, I'm here with my Polish crew, which compete. There's like 5 of us, 5 of Polish people taking care of the competition. So, yeah. You competing too? No, I will not. I'm not competing. Why not? Are you senior? Yeah, kind of. Yeah. I'm not competing right anymore. I'm more into the business-wise of all the skating stuff. That's why I'm also here, because together with Frederik Andersson, we run a skate shop here in front of the skate park, so we do it together. That's why I'm also here. Willy Fredriksson. Varför är det så roligt att tävla? Ja, man får visa upp sig och sånt. Vet du vad man kan? Men varför tävlar man? Ja, ha kul och tävla mot sig själv. Alltså, man försöker klara allt man försöker. Alltså, man ska försöka klara allt som man kan. Hur länge har du hållit på? Är det första gången för dig eller? Nej, andra gången. Var du här förra året? Ja. Förutom äran, vad vinner man? Ja, priser. Ja, blommor. Jag vet inte. Är dina föräldrar här och stödjer dig eller dina kompisar? Ja, mina kompisar och mina föräldrar. Vad säger du till alla ungdomar som ramlar hela tiden? Vad kan du säga till dem? Jag säger bara, lycka till och försöka att göra täcket igen. Är det någon andra tävlande? Vad heter du? Luke Karlsson. Luke, varför är det så roligt att tävla? Ja, för att man kan visa upp vad man kan. Och sen bevisar man hur bra man är också. Har du många kompisar som tävlar eller bara du?
Ja, jag har en massa kompisar som tävlar. Är det bra att ha hjälm på sig? Ja, det är bra att ha hjälm på sig. I vilka kategori tävlar du? Juniorer. Jag tävlar i juniorerna. Och, ja. Hur gammal är du? 14. Vad gör du här idag? Jag är anställd av KFU, en förening som föreningsutvecklare. Så självklart är jag med vid ett sånt här tillfälle. Det är en stor händelse under året. Förutom att folk åker, vad finns mer för aktiviteter och vad finns mer att göra här? Jag såg det vid kassan. Ja, jag har hjälpt till med lite diverse. Ibland så har jag suttit i entrékassan och tagit emot entréavgifter för publiken då. Jag tror det är över 150 betalande än så länge och det kommer in folk hela tiden. Tävlingarna håller på ända till in på kvällen då. Förutom tävlingar och åka inline så har vi en liten fritidsgård också här så att man kan spela biljard, kasta basketboll, spela pingis, fika och lite annat. Det borde ju gå ganska bra för er här i Eskilstuna och här vid skaterna. Hur länge har ni funnits? I den här hallen, nya hallen, så har vi varit i 2 år. Men skateklubben har ju funnits i nästan 10 år nu, tror jag, här i stan. Vad har du för budskap till alla som vill komma hit och kanske är lite nyfikna? Vad kostar medlemskap och vad har ni att erbjuda? Medlemskapet kostar 50 kronor per år. Sen betalar man en liten avgift varje gång man är här också. Och man kan lösa också månadskort eller årskort här. Men självklart ska man komma hit och prova. Det finns också grejer man kan hyra här inline, så man behöver inte köpa dyra material bara för att prova på. Har ni testat med att locka hit tjejer? Ja, det har vi gjort och vi skulle vilja ha ännu mer tjejer här. Vi har mestadels är det killar, men vi har ett gäng tjejer också som åker med. De tävlar också eller? Det har varit med tjejer i tävlingarna också. Men inte idag? Inte idag, nej.